Greenwich Lab är en experimentverksamhet inom ramen för ett regeringsuppdrag som Naturvårdsverket hade under åren 2016-2018. Och det regeringsuppdraget heter Smartare miljöinformation och gick ut på att vi skulle öka tillgängliggörandet av miljöinformation och detta för att möjliggöra innovation på olika vis och nya tjänster och produkter och i förlängningen nå miljömålen. Det är ju datadriven innovation som vi strävade efter förstås. Och då hade vi ju aktörer med dels vi myndigheter som hade sakområdena, alltså problemområdena. Verksamheten syftade till att öka olika former av beslutsunderlag för att kunna se den gröna infrastrukturen i samhällsbyggnadsprocessen. Och därför är ju till exempel det datadrivna, alltså olika aktörer som kan de bitarna som RISE var väldigt viktiga. Men också till exempel kommuner och länsstyrelser som är de som äger problemen som behöver, som jobbar med samhällsbyggnadsprocessen. De som vi främst arbetade med och som svarade upp och ville jobba med oss var Jönköpings län och det var Vetlanda och det var 57 kommuner på västkusten som vi jobbade med bland annat. En stor lärdom var just att utforska hur vi skulle kunna hitta ett arbetssätt som fungerade oss emellan. Vad händer nu och framöver? Ja, dels kommer vi försöka ta vidare de konkreta prototyper som det har blivit och där till exempel involvera konsulter eller andra, ha upphandling kring och försöka få till stånd dem. Men också det i och med att arbetssättet är väldigt intressant och att det har varit ett givande samarbete så vill vi nog både titta på hur kan vi använda det här arbetssättet i vår organisation. Men också titta på hur, när vi nu har arbetat upp så mycket kontakter som vi har, samarbete och känner varann, så är det ju galet att inte fortsätta på den vägen. Så vi har redan ett par tänk kring framtida utveckling och projekt. Ja, vi har kollat på hur man analyserar data med maskinintelligens och ser om man kan göra automatiserade detekteringar av olika typer av information. Till exempel har vi försökt hitta olika typer av ljud i en av kommunerna. Vi har samlat in data och undersökt om den har uppdaterats i ett annat. Och sen har vi jämfört fåglar i artdatabanken när man gör artobservationer. Och vad har ni kommit fram till för resultat? Vi har visat att ljud kan man analysera med AI, men man behöver många fler exempel än vad som finns idag. Vi har också tittat på hur man använder AI för att känna igen olika typer av falkar som är väldigt svåra att känna igen. En AI är dubbelt så bra som man skulle bara gissa. Jag tyckte det som var mest intressant var dels hur man kunde titta på och lära sig nya saker om vår artdatabas som vi har i Sverige. Där vi med AI tittar på de här olika fåglarna och försökte jämföra dem automatiskt. Vi har också tittat på insamling av det gröna miljöarbetet för hur samlar in data från olika kommuner. Titta på kartlager. Olika sätt att sortera dem så man får ut rätt typ av information för användaren. Och det är väldigt spännande att kunna hjälpa till så att man slipper som handläggare sitta och göra de tråkiga uppgifterna och kan fokusera på att ta de bra besluten istället. Det slutar med att experter får chans att validera det här. Vilka är de främsta lärdomarna som ni har dragit i det här projektet? Framförallt så tycker jag ju att det har varit en otrolig förmån att ha en sån här resurs som ett miljöinformationslabb har varit. Vi har vågat upptäcka och pröva saker som ett vanligt projekt aldrig hade haft ork eller tagit chansen att göra. Och vad händer nu framöver? Ja, vi hoppas ju ta några av de resultat vi haft i experimenten och implementera dem i olika projekt. Och kring andra saker så ser vi att här behöver vi kanske labba vidare på olika sätt.